här är vanliga aktionstidningen. Alltså ingen S3 utan Merkones egna styrning in här då. LCE eller vad den heter. Jag är inte säker om LCE är in här då. Jag är inte helt säker på om det är LCE-styrningen här, men den är liknande. Det är riktigt varmt här inne. Hissen är väldigt varm. Det är nog de här va, som de där är görhet, alltså jättevarm. Så, de som värmer upp den. Ta den sista tur. Ska vi se här hur fort det går. Jag tror att de är packed kan ner. That's it.